Hej och välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt med 165an. Det här är näst sista avsnittet och jag vet det för att den här bilen kommer att köras om 2 veckor förhoppningsvis. Och vi har definitivt inte varken tid eller tillräckligt med material för att göra 2 avsnitt innan dess. Så att det kommer vara det här avsnittet och sen nästa avsnitt när vi är och kör. Så en snabb recap för er som inte har hängt med. Den här bilen byggs åt 2 grabbar på autoelektrik.se. Det är en Volvo 245 i grunden, en tillverkare. En av de här grabbarna byggde om den här bilen med 160 fronten och grejer långt, långt bak i tiden. Sen, jag antar att han körde en lite tag, blev parkerad, sen har bostad stått i jag tror att det var seriöst 15 år. Och sen då var det väl i valt och kvalt och gör någonting med han eller hiva bort han antar jag. Så att där kommer vi in i bilden. Och målet med den här bilen nu då är att de vill köra nostalgidagarnas hill climb event som hålls här i Härnösand. Faktum är att bilen kommer rattas utav Tim Liljegren, tror det eller ej. Och när man har en sån professionell förare då är det ju viktigt att ha en professionellt byggd bil. Så att självklart ställer vi upp. Så vi har sömlöst spenderat hela sommaren här med att dels renovera karossen och sen kanske man ifall man är lyxig tar man en liten plåtbit så här. Ja, det är ju ganska bra. Vi har satt i en ny maskin som faktiskt är lite sportig. Wow, vi fick in en Royal Brock, en bil som heter Royal Brock. Vi har gjort lite lackjobb invändigt och renoverat inredningen. Vi fast tror inte sitt fast och det blir lite mer sport. Sen såg vi såklart till att allting funkade felfritt och att vi inte skulle ha några problem i framtiden. Generator som inte funkar och startmotor som inte funkar och förmodligen massa andra saker som inte funkar. Vilket för oss till idag. Och det finns en liten sak kvar att göra maskinellt. Vi ska ta en titt på det. Sen är det väl mest, sen är resten bara utseendemässigt liksom. Så målet med den här videon, dels gör klart det sista mekaniska. Och sen i slutet av videon, förhoppningsvis kan jag visa upp bilen i sin helhet liksom, redo för att racea. Så det är vad vi har att se fram emot i den här videon. Och sen i nästa video, då är vi ute på event. Vi snackar lite grann med Liljegren. Ska bli kul att se hans reaktion på när han inser vad han har gett sig in på. Självklart händer det lite små saker emellan videosen också. Så i förra videon vi satte dit styrservo och grejer. Den behövde en framvagnsinställning, så att det har vi gjort. Sen medan vi liksom var där och höll på så renoverade vi bromsarna. Och så var vi till och med så duktiga så vi monterade tillbaka all inredning i bilen. Så nu är det ju inte mycket kvar. En av sakerna är bakaxeln. Det kommer hända spännande grejer med den. Men vi måste börja med att ta bort den. Vad vill ni? Jesus fucking Christ! Vilken skrothög!
D24. Han luktar inte som en D24. Pop the hood. Pop the bonnet. Så wow. Här, i Sverige var svetsred. Ja, vi ska kolla på någon riktig maskin istället här borta. Wow. Kolla, vi har inte bara, vi har fått tillbaka inte bara en axel. Vi har fått tillbaka två axlar. Det där. Huvudaxlar kan jag ta. Jo, det var så här. Så först och främst, hela den här axelhistorien. Nu förklarar jag för kameran. Du är nu i chatten, okej? Okay? Ja, exakt så där ser de ut hela högen. Varför gjorde du inte så här för? Du känner jag mig som hemma. Vi ska byta axel för att byta utväxling. Och den gamla axeln hade typ en 355 eller något sånt där, jag kommer inte riktigt ihåg. Och 354 eller 373. Ja, någon utav dem. Skitsamma. Eller ja, det är en ambulansaxel så att jag vet inte, det kanske var... Nej, det var det inte. Det var 350 någonting. Ja. Ambulans, ja. Jag tyckte också att det skulle vara 410 efter en ambulansaxel. Ja, men vi... inte. Nej. Ambulanserna de var växlade åt fel håll. Prisen åt andra håll då. Maybe. Ja, vi mätte i alla fall. Det var 300 skvätt. I alla fall. Så nu skulle de byta till en 538 eller något sånt här. Så ett stort hopp. Anledningen till varför vi har två axlar dock. Det var för att de fick fel drevsats till första axeln. Och vi är så nära eventen nu så att istället för att köpa en ny drevsats då hittar de en ny axel. Vilket, nu måste vi flytta över lite grejer men han ser ganska bra ut med tanke på vart den låg någonstans. Nu har vi axel som drevna passar i så att nu är den där bytt till en 538 eller vad det nu var. Så nu ska vi tillbaka upp med den skiten igen. Så måste vi provburna. Kikna rasa in i den så här. Ja, men då är det lika bra att rasa nu på en gång istället för halvvägs upp genom backen. Ja precis, så sätter vi tillbaka originalaxeln bara. Det blir bara... löst. Take you up in boom, boom, boosh, boom, boom. Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Pumpa. Han går och blir den igen. Han är så tjejsur, vet du. Ja, men starten går ju fint om nu. Ja, hittills, ja. Det är som vanligt.
framåt lite va? Bättre drevning nu då. Jag sa det bara, ja, men provbörn och så exploderar han. Ja, men då har jag gjort det lite innan. Ja, ja, det är bättre det. Men jag sätter inget större tvivel till den där axeln. Nej, nu är han ju riktigt skimsad och riktigt monterad så att... Ja, det funkar bra. Ja, det märks på utväxlingen att det är mycket annorlunda. Det är säkert också. Jaså. Oj, oj, oj. Nu är vi äntligen. Vi har väntat i flera veckor, höll jag på att säga. Var det pennan? Nu är vi jävlar. En kort lista. Kort lista. Man får göra allting här i det här garaget. Det är för jävligt. Nu står man bara igen. Jag får väl stå i 2 minuter bara och fundera på vad jag ska göra. Dug inte det? Ja, nej. Nej, såklart inte. Filma bilen istället. Kolla vad duktig vi är. Ja, helvete. Vem har maskerat fronten då? Micke har faktiskt gjort en grej. Va? Den där tejplinjen han gick i. Ja, var är han inte rakt då? Helvete! Nej, inte. Du är så duktig, Micke. Tack. Mycket jobbat. Ja, tack. Käften är pallen på andra sidan. Det här var ju skit med dem. Ja, den ser jävligt bekväm ut. Ja, jo men den är faktiskt inte så dålig. Och kolla vilket streck, jävlar mig. Det ser nästan ut som att du flyter på den här pallen. Wow. Kan du inte ta ett simtag? Nej, jag kan inte simma. Du bara maskerar in det här då och sen... Värmer du sprutan? Ja, precis. Värmer upp så vi får... Så vi får blåsa på den lite grann. Och i... Någonting här... Nej, det kände jag inte. Vi ignorerar det så finns det inte. Nej, den där kände jag inte heller. Oj. Det är på den här sidan istället. Fan, vi är duktiga på att använda filtret. Jag tog till och med fram något att vi inte skulle glömma den här gången. Ja. Man kan ju hoppas att det inte är någon klumpar. Du, det är knappt så färgen kommer igenom sprutan så är det någon skit igen då stoppa en gång. Vilken sida av porten ska vi måla idag då? Höger! Nej, vänster!
Okej, måla här lite brud. Här nere, under gula. While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Kryptonite desires set my heart afire.